tog sina första stjärnor i stallet. Hockeyfostrad hela vägen i Vita Hästens anda. Han är ett stort föredöme i våran klubb och förening. Han har ett hockeyhjärta som klappar för Vita Hästen. Vår kapten Jesper Samuelsson. Tjena kaptenen, stort grattis till 500 matcher i Vita Hästens tröja. Kom ihåg när du kom upp som en liten gänglig 17-åring och debuterade med mig egen i samma femma. Sen dess har vi gjort några matcher ihop och du är inte bara en fantastisk hockeyspelare utan även en av mina närmaste vänner. Så se till att njuta nu den här kvällen. Ser vi till oss på Västervik hemma. Grattis! Grattis Samuel till dina 500 matcher. Roligt att ha spelat med dig. Hoppas du fortsätter i många år till. Kör hårt! Tack för jätteläget på hemmalaget för i mål! Det är mål! Jesper Samuelsson gör sitt femte mål för...